Och ni vet redan vad det där är. Åh, dumma! Okej, det är det andra gången jag dör på samma ställe. Låt hoppas att det inte blir på samma ställe igen. För det skulle vara frustrerande. Där har vi ett dragarskort. För att få det, sänk ner alla perorna. Alltså jag älskar när den här trollformen gör sådär. Hur får jag den där? Det måste vara något som jag missat, men nu hinner jag inte med det. Där missade jag den. Nu kan jag få kortet. Jag ska försöka få den femte blixten innan ormen, innan basilisken. För basilisken är bossen i det här spelet. Om jag tar spel mot boken så vet ni vad en basilisk är. Och nu är det dags för en liten Indiana Jones referens. Vänta om en liten tag är dags för.